du har en till historia, fruktstunden. Ja, det är ju faktiskt jag. Det är du. Ja, det är jag. Men det är ingen snuskhistoria då? Nej, nej, du, nej. Helt, nej då, absolut inte. Nej, det var en kund som ville absolut att jag skulle komma på kvällstid. Ja. Alltså nej, för fan. Så att det, jag har följt upp på kvällarna. Men jag går med mig efter ett tag. Och kommer dit. Vad snackar vi för klockslag? Det är sent på kväll. 6-7 någonting. Ja. Mm-hmm. Jag skulle dit och montera en duschkabin. Ja. Jag hann inte en halv meter innanför dörren så stod det stort. Hon stod där med stort fruktfat och började mata mig med frukt. Alltså. Vadå sen var hon runt mig ett par timmar. Jag ljuger. Alltså det är helt galet. Jag har aldrig varit så svettig. Jag tränar hela mitt liv. Aldrig varit så svettig. Den där duschkabinen tog lång tid kan jag säga. Och det var vad för frukt? Vindruvor? Ja, det var helt fruktfat. Ja. Helt fruktfat. Men... Och sen fick jag reda på nej, det var... Du vet ju Tone att man får ju säga nej. Ja, man får det. Men man kan ju gå miste om någonting också. Ja, du tänkte på mer jobb då? Ja, nej, men det var... Sen ringde hon några gånger efter och ville absolut att jag skulle komma tillbaka. Men nej, det blev inget. Det är bra, jag är bokad livet ut. Så. Ja, du har fullt upp. Ja, nej, men det är så där. Ja, men så är det. De försöker. Ja, visst. Känns som att på det här avsnittet vi skulle behöva ha någon sån Marvin Gaye-låt i bakgrunden. Let's go on. Tror jag det passar in bra.